Och där startar B-finalen. Innan vi riktar hela vårt fokus åt denna så ska vi även gå tillbaka till C-finalen där vi har en diskvalifikation att rapportera. Och det är i C-finalen på banan nummer 3 som vi har bestämt inför en felaktig simning. Så i C-finalen över 200 meter blir banan 3 på minus inför felaktig simning. I vattnet här nu då börjar när herrarna närmar sig 50 meter. Vi har en ledning på mittenbanan. Finnen Tim Vårela öppnar på 26.08. Två vänder Tomo på 26.23 och tre fältet har vi på ytterbanan Anton 26.58. När vi nu går in på ryggsimmet och ja, det är fortsatt. Det ser ut som att bana 7 Tomo har tryckt på lite mer på ryggsimmet, men Marcus Lee går även bra också. Ja, det är Tomo som vänder snabbast, 57.96. En ryggsimsträcka där på 31.73. Bakom honom så har vi Timo och på tredje plats Marcus. Så är det nu mot Borgåsens halva del. Så är det väl också så att vi ser mittenbanan med Timo och Borgåland som är i kampen. Och Borgåsimbron där ska jag föra lite med tiderna från försöken här tidigare. Då hade han en gång 150 på 1.35 och 55. Kollar på klockan och ser att vi går det snabbare än så. Vi har ungefär 2 sekunder snabba tid på gång utav Teemu Vuorela från Finland som leder denna B-final på 200 meter i bröstet. 200 meter medel, ska jag säga. Jajamän, och herrarna börjar krypa ihop tillsammans här när det börjar närma sig avslutningen 25 meter. Och Teemu får en riktig utmaning av flera av grabbarna, inte minst precis bredvid sig. Marcus Lee som trycker på. Och bara 5 meter kvar så det är jämnt mellan de grabbarna i toppen. Men vinner jag detta hit, det gör Marcus Lee på en slutet av 2.03.13.